Jag ska utveckla och förenkla. Här ser jag att det är konjugatregeln. så Det är första termen i kvadrat, x i kvadrat, minus andra termen i kvadrat, som är 1 i kvadrat, som är detsamma som 1. Då har jag utvecklat den där och sen ska jag lägga till ett x. och Sen ska jag lägga till en etta. Så här får jag då x i kvadrat plus x. Och så sen den här plus ettan och minus ettan, de två tar ut varandra så där har jag mitt svar.